Med livstidsgaranti. Jag känner att jag kanske borde berätta att du betalar för personen som dödade din hund. Ja, det är okej. Jag gillar aldrig den där hunden ändå. Men kom så går vi och tar en öl. Jag har ett möte. Vi ses. Hej, Mark Cohen här från Boston. Och nu är det till dig, Alexi, och nästa programinslag. Min mamma är en utomjording med ätstörningar och min pappa vet om det. Herregud, vad håller jag på med?